Välkommen till min kanal. Där är jag mig. Jag har ordnat en ny serie, alltså som jag kommit på själv som ingen annan vet om. Den heter Tomtemaffian. Det ska vara 6 stycken avsnitt. Och det har jag ordnat själv. För jag bestämde faktiskt. Det ska bli kul. Okej, vi ses. Det är bara min, om ni hör något, det är bara min tv. Så, kommer strax. Tjena. Jag är onykter idag. Alltså, jag gillar julafton, det är därför jag har jultröja på mig. Så just, det här är några farliga saker. Så. Jag fattar inte. Vem är du? Vem fan är du? Oh my god, jag fattar inte. Det ska dö för fan. Fattar du? Han ska dö, visst. Oh. Fan, det är en tv som låter. Hallå, du är idiot. Du skulle nog dö. Hallå, du ska gå. Vad är det som är grejen? Okej. Han är död, alltså. Herregud. Ha, emoj. Jag ska sova på den här i natt. Ha, jag kommer ta dig, lilla killen. Äntligen, han är död. Jag ska sova nu på honom. Jag behöver mitt vapen så att jag skyddar mig. Så hur är det nu? Crazy boy, I want a rager. I want a really bottle. Inga skott. Där, jag ska lägga in skott.
Jag ska lägga i skott, alltså på den här vapnet. Ser ni? Här uppe finns det skott. Lita. Kom igen. Exactly. This is so nice. Shit, var är mitt andra skott? Herregud. Here is Jesus Christus. Oh my god. Hjälp. Kan du hjälpa mig? Hjälp. Jajamensan. Ha ha ha. Så kan det hända. Herregud alltså. Hur kan det hända så knasigt? Va? Jag är ett gräsligt hem som man kan inte fatta åt. Man skjuter sig själv. Jag är odödlig. Ha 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 ha. Ah! Ah, ah, ah! This is oh my god. I'm gonna not take off the mask. Okej. Okay. Jag fattar. Vänta lite, jag måste klia här lite. Åh, jag är för knäpp alltså. Ta lite droger här. It's away. Tjena, här är jag igen kan man säga. Fuck. Och just det, då var du igen. Jag dog aldrig. Jädrar, jag har ju skott inne. Fan, vem är där? En spegelbild. Just det, det var ju jag. Där jag är befint. Åh! My dick! Oh my god! Du tror att jag inte lever. Helt sjukt alltså. Fatta. Han är död. Okej. Värsta nära döden. Nab nummer två. Eller två. Jag skit åt i hjärtat. Sorry. Goodbye. Thank you.